Jag ska nu läsa Efesierbrevet kapitel 4, vers 7-16. Det finns i Nya testamentet i Bibeln. Det är troligen skrivet av Paulus och det här är bibelöversättning år 2000. Kristi kropp byggs upp. Var och en av oss har fått just den nåd som Kristus har velat ge honom. Därför heter det: han steg upp i höjden och tog fångar. Han gav människorna gåvor. Att han steg upp, måste inte det betyda att han också har stigit ner i underjorden? Han som har stigit ner är också den som steg upp högt, över alla himlar, för att uppfylla allting. Så gjorde han några till apostlar, andra till profeter, till förkunnare eller till herdar och lärare. Det ska göra de heliga mera fullkomliga och därigenom utföra sin tjänst och bygga upp Kristi kropp, tills vi alla kommer fram till enheten i tron och i kunskapen om Guds son, blir fullvuxna och når en mognad som svarar mot Kristi fullhet. Vi ska inte längre vara barn och låta oss drivas omkring av alla lärovindar. Inte vara lekbollar för människorna som vill sprida villfarelse med sina bedrägliga påfund. Nej, låt oss i kärlek hålla fast vid sanningen och växa i alla avseenden så att vi förenas med honom som är huvudet, Kristus. Han låter hela kroppen fogas samman och hållas ihop genom att alla ledare hjälper och stöder med just den kraft han ger åt varje särskild del. Då växer hela kroppen till och byggs upp i kärlek. Församlingen i Efesos i det här fallet. Fredrik. Ja, jag tycker att den här texten, det här stycket, det är inte helt tydligt. Men jag tror att det inte handlar om att bara älska, utan det handlar också om någon lära som Paulus står och skriver här. Och det, sen står det ett svårt här i början också. Det står att han steg upp i höjden, alltså Kristus, och tog fångar. Han gav människorna gåvor. Han har tagit fångar. Det är ett svårt uttalande det här. Så att vad han exakt menar med det och ändå vara barmhärtig och så vet inte jag. Men jag hoppas att han är minst lika barmhärtig som fadern. Men det vet vi ju inte faktiskt. För att ta fångar är ju inte alltid så milt. Det står en not här som man kan rädda sig till. Fånge för Herrens skull, se not till 3:1. Ja, det kan mycket väl vara Kristi Jesu fånge. Uttrycket kan vara bildligt, men troligen menas att Paulus satts i fängelse för sin kristna förkunnelses skull. Jag jämför 4:1 och 6:20. Liknande antydningar ges i Filemonbrevet 1:7 och Kolosserbrevet 4:3. Ja, de här breven kallas då, även Filemonbrevet och Efesosbrevet kallas fångenskapsbreven. Jag vill bara sammanfatta det så vi hinner med alla andra också. För att det, men jag tror att det handlar om att vi ska vara fångna i det goda. Det är något sådant här med att vi inte ska göra vad som helst mot varandra. Och inte säga vad som helst, inte förkunna vad som helst. Utan det handlar om att vara fånge för kärleken och sanningen. Men det tror jag du kan ha en poäng. Han kan ju också ha tagit fångar i andevärlden. Att offra sig också för sin tro. Ja. Men jag tänker, jag skulle gärna vilja... Ja, jag visst är det det, och det har jag sagt här. Men ändra offret Jesus Kristus. Ja, men det tyder åtminstone på att det inte är vad som helst
vi ska förkunna, utan det handlar om det som ger enhet och kärlek. Fredrik och andra i det här, det är ju att han gick ner i någon sorts metafysisk dödsrike. Och första Petrusbrevet talar om hur han predikar för andarna i dödsrike. Det är ju säkert en metafysiskt. Det är ju din tolkning, eller det är en tolkning. Ja, jag... Eller hur? Det kan ju vara verklig helvete. Du menar inne i... Men i man... Ja, i krig eller tortyr eller mobbning och så vidare. Verkligt, men kanske inte i vår fysiska verklighet. Att man knappast når himlen med raket, den gudomliga himlen, och inte når helvetet genom att borra sig in i jorden. Nej, det är en andlig verklighet. Det är det jag menar, det är en andlig verklighet. Men jag vill inte dugg ta bort verkligheten. Men att han predikar för de döda, som tydligen inte är så döda, i vi evighetsvarelser så är vi. Som är fångna i det. Ja. Ja, och att det verkar som att han kan ta med alla döda i alla tider. Ja, jag skulle gärna vilja avsluta här om jag får det, tack. Ja, men jo, jag tänkte så här att alltså, vi ska inte längre vara barn och låta oss drivas omkring av alla lärovindar. Nej, just det, det är bra faktiskt. Så att det talar ändå om någon sorts stringens och mål med detta. Och fångar, förhoppningsvis handlar det om att något barmhärtigt och gott som vi har talat om här. Och det finns ju också skäl att tro det. Det är i alla fall inte helt fel. Utan jag tror att det kan mycket möjligt vara så att vi ska vara fångar för det goda. Alltså inte göra vad som helst. Och sen säger det som skiljer Paulus här och somliga kristna från många religioner och ateistiska ideologier är att han avslutar här att nej, låt oss i kärlek hålla fast vid sanningen och växa i alla avseenden så att vi förenas med honom som är huvudet, Kristus. Och alltså att den här kärleken och att alla ledare ska delta i detta goda, och det tycker jag att vi behöver nämna till flera ledare, därför att det är många ledare som är väldigt egoistiska. Ja. Och det finns både i ateistiska ideologier och många religioner och så. Det men det här är en härlig predikan. Ja, om Kristus. Ja.